Joni, en dubbelsnull så här i årspremiären för Team Westholm TV. Det måste vi ha. Sen ska vi lyfta in lite mer lyse här också. Vi har fått lite gnäll på slutet att det har varit lite dåligt lys. Ljus i filmerna. Freidenvall på ronden klaga. Ja, kul att veta. Då vet man att de har kikat på det i alla fall. Så de blottar sig där och säger att det är för dåliga filmer. Men nu är det i alla fall igång. Veckan som har varit. Två segrar. Duffman gjorde det bra på valla där. Fernlund lotsade honom lugnt och säkert från dödens reglerande loppet. Och en snygg seger där. Nu siktar han på Rommens V75 nästa lördag. Sen hade vi Kanha som vann på Örebro. Hög lägsta nivå var det på den killen den här gången. Han svårt underlag, lös bana, gick med skor, vann ändå. Plus, Rocky vinner tvåa i gulddivisionen efter en fin spurt. Härligt, nu är vi nu på rätt spår med härliga Rocky. Skönt det. Cosmolite, fin spurt på valla förra fredagen. Går ut på Örebro nu från ett intressant utgångsläge på söndag. Så, ja, det kan bli... Slå till på en gång. Komma skall. Bergsåker ikväll. Gyttjebana. Hästarna ute i rätt så tuff omgivning. Så vi får se hur det slår till där. Jägersro imorgon. Mässlon hade vi ju riktigt intressant tyckte vi på förhand. Bortlottad från bana 8. Men ett skrällsträck för de som är sugna. Han är riktigt fin i träningen. Örebro söndag som vi har sagt. Navigator Chib ser ut att ha ett bra läge där. Men han är inte så riktigt sugen på att vinna så... Vem vet, han kanske ett nytt år för han. Kanske blir vinsternas år istället för andra platsernas år. Så att, det får vi prova. Eskilstuna nästa torsdag, fortkörning. Väldigt många hästar som vi ska börja trimma nu inför säsong. Ja, treåringar som ska in. Alla fyllde i år igår så det är nytt nu. Nu är man ingen lovande tvååring längre. Nu är det ett tufft liv som treåring istället för allihopa. Så spännande blir det i alla fall. Rom nästa lördag, V7 hemmaplan. Där ska vi satsa på en 3-4 stycken till start så... Kul blev det. Nyårshälsning från Gotland fick jag från uppfödarna Ronny Vanja Olofsson. Nu hade vi passerat 100 uppfödarsegrar med deras hästar. Rätt häftigt att ha vunnit 100 lopp till en uppfödare alltså. Kört in över 20 miljoner har gjort med deras uppfödare också. Vi har ju många uppfödningar från det med stallet nu också. Låg medelålder på dem så att det kommer bli många segrar för dem i framtiden också. Så. Men kul när det går... Bra. Barfota debatten som har varit på slutet. Till och från. Hur ska vi göra allting? Ja, jag tycker att det finns väldigt mycket för SD att ta tag i innan vi går något djupare för det här. Just nu så tycker jag att vi kan ha ett förbud över vintern. 1 december till sista februari. Min smak får avgöra. Då är det lika för alla. Spelarna vet vad det är för förutsättningar som gäller. Men sen måste vi verkligen börja fundera på... Att det finns mycket vi ska göra. Framförallt banunderlagen måste ju ändå skötas om på absolut bästa vis. Även om man nu väljer skor. Så det ska inte vara någon lösning att det blir någon billighetsskötsla banorna. För att det blir att man måste köra med skor på hästarna. Så där måste vi först ha en utbildning för banskötarna. Och de aktiva får önska sig vad man ska ha för underlag. Sen en forskning på det här med barfota. Löpning. Har vi eftersatt? Tränarna har frågat efter i flera år. Pengar har sagt ska tas fram för att titta på det. Men det har inte blivit av alltså. Så att ta fram det från ATGs forskningsfond. För det är ganska viktigt tycker vi att man får se hur hästarna mår framförallt efteråt. Man ska ju bara inte säga att det är lätt att slå på skor på hästarna. För att vissa hästar slits ganska mycket i kroppen utav att få springa med skor så att de mår bättre barfota. Alla hästar är födda barfota, måste vi ha som utgångspunkt. Men nu får vi kanske ta en utredning på det här. Och sen givetvis om det blir att man måste ha skor på så ska ju tränarna själva välja vilka som är de perfekta skobeslagarna de dagarna vi ska köra med skor. Det kan ingen på SD göra. Tränarna, man måste lita på tränarnas omdöme där så att det finns många punkter vi måste väga in innan vi gör ett förbud så hoppas man tar kontakt med de aktiva och gör det på bästa vis. Ja, nog om detta. Veckans plus får väl Rommetravet som har lagt om det här med det så kallade vinnarbord de hade tidigare. De har lagt det på 3 olika tävlingsdagar under året. I måndags så hade de ett av sina event, över 100 stycken var där som hade haft vinnare under året och fick god mat och lite mingel innan med lite hit och dit och lite travsnack. Jag vet inte riktigt hur det gick för dem. De ska göra någon andelsspel och så. Men jag har inte hört att de har vunnit något. Så troligtvis vann de inte. Men trevligt hade de haft i alla fall de som var där. Och bra gjort Rommet att vi tänker på alla som har vunnit.
för vinnarcirkeln. Det är där man vill vara och sen vill man få en liten extra kick en stund efteråt efter att ha vunnit. För vinna travlopp är det bästa som finns. Och det är det vi ska göra säsongen 2015. Hajar ni det? Hej!